Nu ska vi se vad vi ska hitta på fredagen. Jag ligger bra till i betygen just nu. Jag vill inte sänka mig. Något alls helst. Förut har det gått jättedåligt med den här veckan. Det har inte funkat alls. Men ja. Frågan är... jag tror att jag tar centret. För att jag tror att vi får höra slutet av Danielas historia. Vad sjutton ska vi göra mer då? Jag tänker faktiskt inte ta walk. Jag har ingen lust överhuvudtaget. Och jag tror inte att jag behöver popularitetspoängen heller. Och vad vill jag göra då? Jag tror faktiskt att jag är lite dum och tar hoppning. Risken finns att jag sänker mig i betygen, men om inte annat behöver jag träning inför tävlingen för att jag spelar som en kratta just nu. Så ja. Nu ska vi se hur vi lyckas med det här. Jag tycker den här longeringen är jättesvår. Vi ser att vi är i ett snötäckt landskap även nu, så att det ändras ju även här. Ja, jag vet inte vad annars jag ska säga, så är det bara. Jag ska försöka vara lite koncentrerad nu för att jag tycker det här är svårt. Jag kan inte göra för många saker samtidigt. Ja, vänta, prov. Nej, men stopp häst. Back the other way now. Move it. Nej, men... dumma djur. Gå där du ska gå. Ja, man måste ha koll på 15 saker samtidigt om man håller på med det här fölet. Man måste nämligen se till att man går med rätt storlek på volten också. Man ser vilken storlek man ska på volten genom att titta uppe på den här ringen där uppe. Jag ser att det är en grön ring typ i mitten, det innebär att jag ska gå på den. Det har inte jag alltid fattat förut, utan jag har alltid gått på så stor volt som möjligt. Och då har jag inte fått några poäng. Så, ja. Så nu måste jag ut på största volten. Vilket blir lite lättare för mig. Struntar i den där. Vad vi ska galoppera. Galoppen går för fort tycker jag. Hinner inte med. Nej. Okej, så farligt är det ju inte, men ändå. Jag måste hela tiden hålla musen på den lila, vad det nu heter, saken. Ja, vilken tur. Någonting gick. Så fölet gick upp, det är bra. Och nu ska jag försöka överleva hoppningen. Vilket kan gå mindre bra om jag har otur. Hahaha. Hoppas för jösse namn att spelet inte hackar till nu. Jag har verkligen haft otur med hoppningen under den här veckan. Jag tänker inte säga någonting om hur det går för att jag kommer bara lyckas förbanna mig själv på något sätt. Det kommer säkert höras att jag misshandlar mellanslagstangenten för att hästen ska hoppa. Jag vet att det hörs upp till mikrofonen ibland. Sen sitter jag gärna och hänger framåt och jag är jättekoncentrerad. Ja, äntligen! Nu börjar det gå framåt. Det där behövde jag verkligen, känner jag.
Det går bara upp till 8,8 eftersom de räknar snittet på allting. Jag tror det är genomsnittet. Det är ju inte medianen i alla fall. Matte är inte min starka sida. Det kommer fram till redan under vecka 2 tror jag. Men det var vecka 1 till och med. Nu ska vi prata med Daniela och se vad hon har att säga i slutet på sin historia. Sist berättade hon om att hon hade varit på Cherry Tree Academy i Kina. Och nu ska hon berätta om den nya akademin hon kom till. Can you tell me about the next academy you went to? The Palm Academy? Now that's what I call an academy. The students were trainaholics, single-mindedly focused on one thing, solid hard work. I admit it, even I picked up 1 or 2 tricks there. You are joking, I hope. The Moroccan Academy is one of the most famous, and the setting is incredible. I'd love to visit it one day. If you reckon you'd have the time to watch the sunset, then dream on. Endurance and tenacity, that's what they teach you there. Essential qualities for a champion. Why didn't you stay? I progressed too quickly. After several months, I had no one left to beat. If I'd stayed in Morocco, I guess I would have rested on my laurels. That's why you chose to move on to Alsace? That's not exactly how it happened. I'll tell you next time. So, Daniela, how did you make the jump from Morocco to Alsace? What's the magic word? Oh, crikey. Please! Seeing as you insist. I had already won a number of competitions for Morocco, and the director could tell there was nothing left to teach me. She recommended me to another academy, more up to my level. A very famous academy that had already beaten it in the past, the Sycamore Academy. What? You were going to come here, to the Sycamore Academy? Amazing. That's right. As surprising as it might seem, it was my first destination. My bags were packed and I was ready to go. What happened next was the fruit of pure fortune. What do you mean? Several months ago, I was on the boat taking me to Scotland, where the Sycamore Academy was still based at the time. This charming young man started talking to me on deck, and he asked me why I was reading a training manual. I explained my situation, and he told me that, by pure chance, he too worked in the world of horse riding. And what's more, he was the director of an up-and-coming academy, the Alsace Academy. After a long conversation, he managed to convince me to try out for his establishment's prestigious entrance exams, rather than waste my time in a dump run by an old biddy with nothing new to say. The former director was no old biddy. He was a distinguished man who devoted his life to horses. And anyway, I was curious, so I decided to go for the entrance exams. The young man seemed to know the meaning of victory. And I confess he has never disappointed me. His teaching is the most instructive I've ever received, and he pulls out all the stops to win competitions. I've never had cause to regret my decision. It's pretty funny, though. We could have been in the same class. It was several months ago. You weren't ready for academy life. And after Alsace, any plans? The Alsace Academy is just a staging post. My big goal is to return to the cherry tree and prove to the director that my place is there. Then I intend to become the best of the bunch and finally wear the crown of ultimate champion. Not short of ambition, then. Thanks for talking anyway. I've got a better picture of your personality now. Without ambition, you're zero. No ambition, no victory. Has this conversation actually been interesting in any way? Go waste your time on your playmates. I've already given you enough of mine. And I feel like I've wasted years of mine. Även om jag nu skulle gå direkt tillbaka till centret för att prata med Daniela igen så går inte det. Nu har jag pratat klart med henne så att jag kan inte höra mer av vad hon har att säga. Det är så det kommer bli då jag också har pratat med alla klasskamrater. Så det ser jag mer av just då. Men nu är vi färdiga här. Och det är dags för hästskötsel. Soligt idag också, det är bra. Ska säga att jag skulle nog inte duscha min häst i smällkalla vintern för jag tror den skulle typ bli förkyld och dö. Men ja. Okej, om de vill göra så i det här spelet så. Jag funderar lite grann över hästskötsel i SSO. För hästskötseln är ganska opersonlig där. Och på ett sätt så är det ju samma sak som i de originala Star Stable-spelen. På ett sätt så känner man ändå att det kanske vore kul med någon utveckling. För visst att på ett sätt är det ju härligt att det som det har varit, att det verkligen
låtsas, eller att det verkligen känns som att det är det här gamla spelet i ny förpackning. Men ibland kanske det är bra med nya saker också. För hästskötsel är en ganska viktig sak av många spel, i många spel. Och nej, men liksom, tänk ifall det skulle bli någon sån här liknande skötsel i SSO. Nu ser jag inte exakt sån här, men jag tror det skulle kunna vara lite roligt faktiskt. Men problemet är att det skulle kunna ta väldigt lång tid. En sak som jag dock tycker skulle vara jätteviktigt att komma till SSO, det är att varje gång man har skött om alla hästar i sitt hemstall för dagen, att det då skulle komma upp ett meddelande där det står att ja, nu har du skött om alla dina hästar idag. Bara för att jag har ofta nästan alla hästplatser i mitt stall uppfyllda. Jag har ofta 10 hästar hemma för att jag inte orkar skicka iväg dem till hästön. Och ibland så tappar jag bort mig liksom vilka jag har skött om och inte. Så det vore skönt om det kom upp en skylt där det står ja, nu har du skött om alla hästar som finns i ditt hemstall idag. Det har jag önskat mig jättelänge, fast jag har glömt att nämna det, tror jag. Men det tror jag vore en trevlig grej. Och min hals är inte med just nu. Jag tror den har tagit semester. Jag var på väg att bli förkyld förra veckan. Det blev jag aldrig. Men halsen vill inte riktigt vara med, så jag kan inte riktigt prata, känner jag. Men herregud häst, jag rör inte ens strålen. Så mockningen. Den som jag alltid ser fram emot i det här spelet. Det är typ det jag tycker är tråkigast i det här spelet. Det är så repetitivt. Hur säger man? Jag vet inte ens. Repetitiv. Jag har inte en aning. Men hur som helst. Det är upprepande. Och sen vet jag aldrig hur jag ska lägga bädden heller, så ja. Det är alltid på mockningen så jag tappar bort mig lite grann vad jag håller på med. Jag kommer inte ens på någonting vettigt att säga. Jag ser inte fram emot mockningen i nästa destination, för då står skottkärran så långt bort från all halm och skit och så. Man får springa långt och jag ser liksom inte skottkärran heller, för den liksom försvinner in i väggen. Så det blir inte roligt. Jag får rida mycket dressyr där istället. Jag måste ju för sig ändå ta hand om hästen, men ja. Jag glömmer alltid bort att min häst faktiskt har ett namn. Han heter ju Danielas. Det döpte jag honom till i första avsnittet. Men det blir mer lite så här, hästen. Det blir lite opersonligt. Jag tror nästan att det är mer personligt i andra spel jag spelat. Jag vet inte varför det blir så just det här spelet. Jag tänker ju aldrig på min häst i SSO som bara hästen. Jag tänker ju alltid på dem som det namn jag gett dem. Sen är jag jättenoga med vad jag döper mina hästar i SSO till. Jag har en plan till första hästen i min kommande ride-through, om den blir av. För jag har alltid planer till mina hästnamn. Jag tycker hästnamnen är jätteviktiga i SSO. Oj. Det ger hästen lite själ. Och då blir det mycket roligare, tycker jag. Titta vad snett det hamnade. Man vet ju aldrig riktigt var hästen står någonstans. Ja, vi ser att vi är klara. — 9,7. Det där kommer nog gå ner innan veckan är slut, tror jag. Ja. Fredagen är färdig. Imorgon är det lördag.